det var fantastiskt att upptäcka att i Sverige seriescenen är faktiskt kvinnodominerad. I Barcelona. Då har en kompis från Danmark. Hon har faktiskt pluggat på en serieskola i Malmö som berättade till mig att i Sverige så finns det sådana skolor som heter folkhögskolor. Så jag tänkte, ja, men det här låter inte dumt. Oops. Då flyttade jag till Malmö. Det var ganska roligt när jag kom hit, så jag, som jag sa innan, jag hade ingen aning om den svenska seriescenen. Och när jag kom hit så upptäckte jag att den här scenen är ganska feministisk. Att det är väldigt många kvinnor som tecknar serier. Också att det är väldigt populärt med politiska serier. Varför har den här seriescenen var alltid dominerad av män? Ja, för män har ju den här förmågan att stödja andra män. Det är mycket mer självklart för dem. Om du är en liten tjej och du gillar serier, men du ser det bara män som gör serier på ett specifikt sätt. Det är kanske lite svårare för dig att se dig själv som serietecknare. I Malmö bor det väldigt många serietecknare på grund av att vi hade den här skolan. Och det finns en community. Och det var den här förtroende som jag har fått från skolan som var helt avgörande för mig. Det går 24 deltagare. Som får en massa med lektioner och undervisning och handledning i liksom olika genrer och tekniker och sådär. I Malmö så var alla liksom gamla klasskamrater, för alla serietecknare gick eller hade gått på den här skolan, med serieskolan hela tiden som ett nav dit man kom och använde kopiatorn för att trycka upp sina fanzin och sådär. Och det säger vi liksom fortfarande. Alla som har gått här, det är er skola, ni får alltid komma tillbaka och liksom använda lokalerna. Alltså många människor som stod med liksom ena foten i serieskolan och andra i någon så här politisk aktivist. Liksom rörelse och sådär. Där ett feministiskt arbetssätt och separatistiska grupper och så var en självklarhet typ, som man testade att göra det även liksom med, inom serierna. Väldigt mycket så korsbefruktning liksom. Alla politiska grupper i Malmö vände sig till serietecknare när de vill ha en affisch eller. I samband med 8 mars så var vi inbjudna från skolan att göra en separatistisk utställning, och då gjorde vi det, och då var det nog många som kände så här, men det här känns vettigt och kul, och det här borde vi göra igen och jobba vidare med, och så började vi prata ihop oss. Då gjorde vi fanzines, då var det som var verksamheten. Liksom. Att vi gjorde utställningar och fanzines och kanske utbytte lite tips och erfarenheter. Att man kunde få feedback av varandra. Det finns ju ingen riktigt bra fack
facklig organisering så för tecknare, men att det ändå kunde bli ett nätverk där man ändå kunde diskutera den här typen av grejer så att man också kunde backa varandra och tipsa varandra. För mig personligen så har det haft en jättestor betydelse. Det gjorde att jag hade en plattform och ett sammanhang och en anledning att hålla på. Och, så att allt som jag har gjort är ju tack vare dotterbolaget i alla fall, kan man ju säga. En community som stödjer varandra. Det tycker jag är fantastiskt.